Välkomna till Rindfalks Garage. Mange heter jag. Och idag blir det service på boendet om man säger. Hus, lägenhet, vad man nu vill ha. Kanske ett garage eller någonting. Gnisslande innerdörrar, gnisslande ytterdörrar, altandörrar. Ja, de har ju samma princip allihopa. Så idag går vi igenom hur man har lite underhåll på dem. Kör service. Det kan vara bra att göra ibland. Alldeles som det börjar att låta. Men man kan ju också vara lite förebyggande och göra det för att det inte ska börja låta. Så häng gärna med så går vi igenom hur man gör. Så. Då hör vi själva hur den gnisslar och grejer. Så ja, tänker vi gör vi gångarna lite grann. Så vi börjar med att hänga av dörren. Man kan torka rent lite grann på gångarspiggarna. Och jag helt vanlig fett. Så vi tar lite grann och så lägger vi lite grann på gångarspinnar. Både uppe och nere. Och så hänger vi tillbaka dörren igen. Avrätta den lite grann. Som nytt. Jag vill likadant på de andra dörrarna. Som nytt. Så smidigt är det. Någon säger vad kan det ta? 1-2 minuter per dörr. Och så har man då gnisselfria dörrar. Ni får det bra till vi ses nästa gång. Och prenumerera gärna på kanalen. Och gilla och dela. Och ja, ha det superbra i alla fall. Hej då!